Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av SCN. Idag tänkte jag ta upp det här att Jordan Belfort säger att bitcoin är bedrägeri. Wolf of Wall Street, Jordan Belfort, säger att bitcoin är bedrägeri. Om ni inte vet vem Jordan Belfort är så dömdes han 1998 till 22 månaders fängelse för både penningtvätt och investeringsbedrägeri. Om ni har hört om den här filmen från 2013, The Wolf of Wall Street, där Leonardo DiCaprio är huvudrollen. Den filmen handlar om honom. Här är ett citat från honom som han sa till CNBC's Power Lunch måndag. Det är inte att bitcoin är en bluff, men dess natur tillåter bedrägeriet att inträffa. Det är en mörk marknad. Du kan inte se vad som händer bakom kulisserna. Människor dyker in i det och använder det för att driva andra. Okej. Han gjorde också en dokumentär i måndags. Och då pratade han med CNBC också om den dokumentären. Och då säger han så här: jag var en bedragare. Hela den här grejen är så dum. De här barnen har gått och fått sig själva hjärntvättade. Och sen säger han också att det är många ärliga människor här som kommer bli slaktade i den här marknaden. Well, jag är en believer. Jag tror verkligen på det här. Jag tror på hela den här grejen. Vad tror du? Håller du med Jordan? Kommentera i kommentarsfältet nedan. Och glöm inte att prenumerera, gilla och dela. Jag uppskattar er allihopa. Tack, tack. Hej då.